bra här. Lärarna, de är ju jättetrevliga. Jag trivs också jättebra här. Och jag tror att alla håller med mig om det. Jo, jag visste ju redan innan jag började här att det var en svår utbildning. Det är ju en svår utbildning, en hård skola. Men lärarna, de är ju ofta nöjda. Men ibland... Jag vet att många på utbildningen tycker det är tungt och jobbigt. Man måste kämpa mycket om man vill klara sig. Men för mig är det lätt, eftersom jag är så jävla duktig. Självklart, man måste ju faktiskt fjäska lite, men inte för mycket. Förut pratade vi mycket svenska på rasterna och det var inte alls bra. Men nu fungerar det mycket bättre. Nu tecknar alla istället. Att lära sig bokstavera och göra det snabbt är jätteviktigt.
Och jag är proffs. A, B, C, byt! D, E, F, byt! J, K, byt! L, M, N, byt! Idag har vi prov. Det är nervöst. Men det känns okej. Camilla har sagt att vi har gott om tid. Kör. Ja, det är många elever som har hoppat av. Men nu, vi som är kvar här. Vi är starka och bra och... Ja, vi är duktiga på teckenspråk. Och jag tror att alla här kommer att komma tillbaka nästa termin. Ja, det är jag säker på.